Ja, hej! Hjärtligt välkomna till denna BIM 360-fredagen. Nu är vi igång igen. Tjoho! Ett nytt härligt år framför oss också. Vi kör igång maskineriet, så bara klicka på rätt skärm så att vi får igång lilla bildspelet här. Så. Som sagt var, jag önskar hjärtligt välkomna till denna BIM 360-fredagen. Nu är det time igen. Och med den här nya fina underbara bakgrunden och de här, i alla fall någon fin bild är här, så ser ni att dels så ser ni videokameran, ni ser film eller kamerorna hos oss. Vi är bara tre stycken och jag visar faktiskt fyra här. Det är så att tror ni inte jag har bytt ut Brita mot Jörgen? Definitivt inte. Brita, hon är mammaledig. Så hon kommer tillbaka till hösten igen, så kommer hon. Men däremot så har vi ett nytt tillskott här och han heter Jörgen Rygaard. Och Jörgen, Jajamensan. du kan väl få 30 sekunder bara snabbt presentera dig så. Jajamensan. Jag har jobbat några år med Autodesk-produkter tidigare och började på Symetri här i januari och kommer arbeta som rådgivare och kundansvarig för oss i CE-lösningar framöver tillsammans med Brita då. Det är lite kort om mig. Kanon, tack Räckte Jörgen. det, Pierre? Ja, bra. Jajamän, det är helt perfekt. Och som sagt var, vi önskar dig hjärtligt välkomna många gånger nu. Så att, det är Ja. jätteskönt att vi utökar teamet här också. Så att det är som sagt var, allting går mot stormsteg åt ett håll här. Va? Så att, det måste vi också göra. Och vi är jätteglada för att Jörgen har anslutit sig till oss. Ni får ursäkta min hosta, den får ni leva med. Jag har fortfarande inte blivit av med den. Den var hemsk förra gången och nu är den ännu värre, höll jag på att säga. Men det är den inte. Men jag har mycket kaffe här, så det är lugnt. Vi gör så. Det kommer att hända lite saker. Och jag gör så här med att vi lägger upp för det första scenen. Vi har brandat helt och hållet nytt med symmetri här. Med våra bakgrunder och hela faderullan. Men dock verkligen att logga. Den är fortfarande still the same. Men däremot så har vi BIM 360-fredagar. Den brandningen kommer vi numera till att döpa om till Cloudy Friday. Och här fick jag på huvudet av vår marknad. Min kära Sara här. Så att jag fick ändra och skriva med rätt typsnitt här. Så att okej. Okay. Men det är namnet som jag är ute efter. Och till detta, om vi nu ska göra det. Det är inte så att allting är skrivet i sten. Så har jag gjort så, eller Sara ska jag säga, har gjort en liten pull. Nu ska jag se om jag får igång den. Select the pull. Jag lägger upp den. Och så trycker jag på launch. Och då ska ni få svara. Tycker ni om det nya namnet? Ja eller nej? Så trycker ni på svaret. Ursäkta. Så, kanon, tack! Nu ska vi se här. Nu försvann med alla bilder och allting. Men jag trycker, jag väntar en sekund till här. Vi är snart uppe i 30 sekunder. Där. Nu trycker jag på close. Och då kommer vi tillbaka igen där. Ja. Jättebra. Resultatet vet jag inte om jag kan visa. Det kan jag kanske, Claes. Kan jag Jag det? vet Kan inte, men berätta det gärna så. Nej, den byter knappen. Byter. Jag är inte så van vid share. Share. Det är Sara som gör detta. Eller vad säger jag? Brita som brukar göra det. Share. Så ska ni få se resultatet. Hoppas jag i alla fall. Där kom det upp. Yes. Trevligt. Ja. Så från och med idag så kommer det att bli som så att vi spikar. Det kommer alltså det heta. Inbjudan så kommer det att stå Cloudy Friday. Och jag får ju säga så här. Det passar väldigt bra till vädret idag också. I alla fall här nere i södern. Även i Okej. Göteborg. Ja, även i Göteborg. Yes. Ja. Då ska vi se att där bara hittar min markör. Vi går vidare. Det är så att det är inte en sån här vanlig
att vi visar massa bilder. Utan det kommer till bli, nej förlåt, innan vi kommer in på det. Jag har en viktig annonsment till att säga innan vi drar igång hur webbinar eller körningen ska vara idag. Och nummer ett, det är så att symmetri, vi har vårt stora event nu i april, 24-25 april, Nordic BIM Summit. Så har ni inte varit inne redan och registrerat det, så passa på att göra det nu. Ni ser det med länken där nere, när man kan även, ni ser vad man kan söka, ni ser att det är på symmetrigroup.com som man ska gå in på. Så passa på att göra det. Det är både på plats om ni vill. Är ni från Norge ska ni vara i Oslo. Är ni i Sverige så är vi i Stockholm. Eller så kan man vara på online också. Går alldeles utmärkt. Så gå in där och läs vad det handlar om. Det är mycket intressanta saker, det kan jag säga. Ja, vi kan rekommendera att man är på plats i Stockholm. För då har man möjlighet att träffa både dig och mig. Precis. Och vi är ganska trevliga. Ja. Ibland. Ja, nej, men det är som sagt, då har ni ju faktiskt möjlighet att träffa oss live också. Så det är bara bra. Och såklart, våra webinars, de spelas in. Och det ligger fortfarande på samma sida. Det är bara vi designat om lite i denna. Men det är fortfarande inom insikter. Det är symmetri.se, insikter. Och så gör man det i nyheter, kundcase, bloggar och såklart i alla våra webinars. Så går ni på videobiblioteket så kan ni gå tillbaka och titta på hur detta var. Eller tidigare, vilket så. Och såklart, ni kanske har frågor här också. Då är det den där question-rutan som finns i er lilla go to webinar. Där ni kan ställa frågorna. Claes och jag, vi kommer att ha ett öga på det hela tiden. För det är så att Claes och jag, vi kommer till saxa varandra. Och prata om lite olika saker. Som det stod i inbjudan. Så stod där. Jag fastnar med mitt namn. Eller med tungan här. Nej, men det är några nyheter. Nej, det har ju kommit väldigt många nyheter, ja, sen vi precis. Det är fel, alltså jag rättar till lite snabbt. Så. Vi kommer till prata såklart om nyheterna och så som vi brukar ha där, what's new, what's next och så vidare. Men det är ju väldigt mycket som har hänt, både under själva plattformen sig själv, under Build, under Collaborate och såklart lite grann på BIM 360 också. Men vi har valt, eftersom vi vill inte springa igenom saker och ting nu, så vi kommer att ändra det här med de här what's new, what's new. Vi kommer att ta de fokus, de bitarna som och visa samtidigt så att ni får se det live också. Och köra de som vi lyfter upp då, som vi sa, detta är någonting som är wow, eller detta tycker ni, detta bör vi gå igenom. Och inbjudan så var det tre punkter. Och som ni ser så är jag fyra här. Varför ska man följa ett manus? Nej, skämt åsido. Det är så att vi kom på en sak efter inbjudan hade gått ut. Och det är så att ATL ska ändra inställningarna för rättigheterna på ärendehanteringen. Så därför så ska vi börja i den ändan att vi kör... Hur fungerar det med rättigheterna i ärendena då i ACC? Så, och det kortet ligger på mig, eller hur, Claes? Ja, du fortsätter med det. Och det var ju BIM 360 faktiskt vi började med då. Ja, BIM 360 och ACC. Och jag ska bara snabbt visa hur de ser ut i respektive. Så jag avslutar mitt bildspel här nu. Så. Och sedan så börjar vi med att titta här. Och jag ska också göra så att jag drar igång doxen här. Så, och sedan så går vi över på ärenden. Och nej, jag gör så här.
jag går in här direkt och bara visar hur rättigheterna, hur det står på rättigheterna, så ni ser vad det står på rättigheter. Där, och sedan så tar vi den knappen här. Så är det visa alla, skapa, visa, skapa och fullständiga kontroll. Och det som har hänt här i denna delen, det är alltså då om du har visa alla och visa och skapa, och skapa det är den som är default. Så är det, eller visa och skapa. Skapa är den som är default och visa alla, då kan du bara visa, du kan inte skapa. Och sen har den andra. Det som har hänt där nu, det är att du kan skapa ett ärende till dig själv eller till ditt företag. Det är det handlar om. Och det är ju liksom, vi skapar ett ärende så är det inte till mitt företag utan ett annat företag. Och vi pratar nu klassiskt underentreprenörer och entreprenörer eller projektörer. Så att, nu ska jag säga att vi går över hit här för att köra hela slingan här, tänkte jag. Och jag har gjort som så att jag ligger här som ni ser. Jag har även dragit igång Edge. Där ligger jag som en annan person. Jag ligger som en arkitekt eller en underentreprenör här. Och sen har jag ytterligare en person. Och det är en arkitekt som ligger här. Och tittar vi i projektet, tittar på medlemmar. Medan jag switchar så dricker jag lite. Så ser vi här att 20 är alltså underentreprenören och 30 arkitekten. Och jag är projektchefen eller byggchefen. Går över till ärenden igen. Så säger vi då underentreprenören. Jag ska nu skapa ett ärende och skicka den till arkitekten. Trycker på skapa ärenden. Vi har gjort det från en mall. Nu kör jag en allmän sådan. Så gör jag så issue template som är färdiga. Och sedan så tilldelar jag den till, och så ser ni att jag har till alla i projektet. Och det är så jag vill ha det. Men innan vi då går vidare och skapar någonting, så ska ni få se här. Jag går in som projektchef, för jag är alltså då administratör. När man då skapar, lägger upp här i rättigheterna, så underentreprenören som ni ser här, så har den då skapa för andra företag. Det är inte default, utan default är den där skapa för mitt företag. Så det är här man måste gå in som projektadmin och ändra. För det som händer här då, går över här igen, så ska jag göra samma sak igen, trycka på skapa ärende. Jag måste uppdatera sidan så han uppdaterar profilerna. Och sen väljer jag fortfarande samma mall. Och sen går vi ner, tilldelad till. Och nu ser ni skillnaderna, va? Det är till mig själv eller till mitt företag. Och det är då Symmetri Norge som jag jobbar som en underentreprenör. Bang! Jag kan inte skicka den till Symmetri Danmark till exempel. Så med det gjort då, så ska jag ta och ändra tillbaka denna rättigheten och sätta då skapa till andra företag också. Och jag får avbryta här och sedan sidan. Sådär. Så att jag nu kan skicka den till min kollega i Danmark. Så den väljer vi allmänt. TSD skriver jag där. Ja, jag behöver inte skriva någonting. Och sen så tilldelar till Quality 30. Sådär. Och sen skapa. Nu skickas där iväg ett ärende. Titta i detta ärendet. Det är jag som har skapat ärendet. Så jag och då Danmark, då CADQ Danmark. Vi har alltså en kommunikation. Så tittar vi nu här på CADQ 30 här. Uppdatera sidan måste jag göra så vi kan se den. Så ser vi att okej, vi har en kommunikation vid sinsemellan här. Men jag har bara visa och skapa. Så att det är alltså jag som har tagit emot ärendet.
Jag kan alltså inte ta bort, jag kan inte publicera den. Men jag kan dock ändra status till pending and review. Och nu tyvärr så är det på engelska här, för det är min, vad heter det, Firefox. Jag får inte den på svenska, så det får vara på engelska. Men jag kan inte stänga, utan det är den som har skapat den som kan stänga ärendet. Men däremot, om vi tittar på Sign 2, så ser ni att jag kan skicka den vidare till någon annan. Nu kommer det här. Jag går upp här till mig då som någon annan eller som projektadmin, spelar ingen roll. Så ser ni att jag ser ärendet också. Och jag kan klicka på den, och eftersom jag är admin så har jag tillgång till att kunna både radera och avpublicera ärendet. Men det är på grund av att jag är admin. Och det är väl OK. Men jag skulle också kunna vara någon annan. Och där hade jag också sett ärendet. Så vart vill jag komma med detta då? Jo, det jag vill komma till, det är om man har till exempel ett projekt och har två arkitekter i projektet. Eller du har två entreprenörer i projektet och så vidare. Om man vill styra det lite mer så att inte alla ska kunna se allt. Det är det jag menar. Då finns det en möjlighet att kunna säga så här att jag som skickar ett fråga till någon som jag inte vill att någon annan ska se. Då gör jag inte den publik, utan jag gör den direkt till den som jag då tilldelat denna till. Och i detta fallet här så är det Katko Danmark idag. Jag bara uppdaterar sidan så ni ser att den ligger kvar. Inga problem här. Men jag går bort till mig här då. Och så uppdaterar denna sidan. Så ser ni här att pop, så ser inte jag den. Så att man kan alltså styra ärendena. Precis som vi gjorde i BIM 360, gamla sättet och det nya sättet. Och vi kan utöver det, då öppnat upp det ännu mer, så här att det är direkt, ingen annan överhuvudtaget ska säga det. Inte ens admin kan säga det. Utan detta är en fråga direkt till den här företaget då, eller personen, eller rollen, hur man nu vill säga. Så att det är utöver det vi har kunnat göra innan, så har de ökat på det lite till. Så att det kan ställa till det lite grann. Men det är bara att det handlar om rättigheterna. Så vi får ändra lite på rättigheterna i så fall. Skulle det nu vara som så. Man sitter ett BIM 360-projekt. Och man arbetar med styrta. Att man kan skicka vidare. Som jag kunde göra här innan. Jag kunde skicka vidare och ändra status och så vidare. Och det kunde jag inte göra längre nu. Och det visar sig att det nya sättet i BIM 360-projektet, och det är, vi går mot slutet här också kanske. Vi vill inte ha det så. Vi måste kunna arbeta så som vi har gjort innan och inte på det nya sättet. Så ska ni veta det, man kan ta kontakt med Autodesk och be dem, den här huvuden, detta projektet, att vi måste köra en rollback så man får tillbaka de gamla rättigheterna. Det kan vara bra att veta att det finns en bakdörr tillbaka igen. I alla fall ett tag. Sen är det det nya som gäller framöver. Men i alla fall det är de befintliga projekten som man har. Tycker att de har växa så här mellan många fönster. Samtidigt när man visar någonting. Men detta är bara för att ni skulle få se flödet på hur det ser ut hos respektive personer. Med just det här med rättigheterna på ärendena. Så jag hoppas ni. Jag har inte stökat till det för mycket i skallen på er. Utan mer att det blir en klar bild för er. Yes. Kan jag tänkte på det också där, för det är rätt bra med den här funktionaliteten som heter Viewers, som man kan koppla på ärenden. Nu när man plötsligt kan stänga ner vilka som ser dem, så kan man också aktivt lägga på folk som får se ärenden. Just det. Helt rätt. Och det är som så att man går tillbaka till underentreprenören här som jag tilldelar till Kalku i Danmark då. Och automatiskt så blir det även en view, en bevakare på denna här också. Jag kan alltså lägga till fler av de som är i projektet då. Personer kan jag göra. Helt rätt. Och sedan så ska vi inte glömma det här med när man skriver kommentarer.
om man använder Mentor och sen börjar med någonting här och lägger på, så får man också en notis på där ligger någonting till dig också angående det här. Så det är helt rätt, Claes. Jag glömde säga det. Yes. Okej, då det var den förtydligande, hoppas jag, om rättigheterna på ärendehanteringen. Så då tar vi nästa steg och då kommer vi över till assets eller element. Så Claes. Absolut. Du kan själv ta över skärmen, jag behöver inte göra det som presentatör. Det gick inte kanske. Jag gör det som presentatör. Ja, det måste du göra. Ja, det kan vara så. Så, nu har du fått det. Nej, nu har du fått det. Så, varsågod. Lysande. Så nu kommer vi till min lilla dator i Göteborg idag. Och då ska vi prata lite grann om assets, för det är, eller element som det heter i den svenska översättningen. Det är ju en funktion som har funnits med ett bra tag, men den har nu blivit uppdaterad med en väldigt viktig funktionalitet. Där man faktiskt kan skapa de här elementen utifrån en modell. Och då får man liksom en modellkoppling och så vidare. Så det ska vi, men vi tar lite repetition först då, om själva elementfunktionen och så vidare. För den är ju, det är inte alla som känner till den och så vidare. Men man kan säga element är en funktion där vi kan bygga upp en databas över objekt eller element, assets, tillgångar i projektet. Det kan säga fysiska saker och ting som man vill kunna följa, och man vill främst kunna få en historik som man kan spåra bakåt och så vidare. Så har man viktiga byggdelar så kan man göra element för de här, och så kan man koppla på dokumentation och man kan ha hela den datan och historiken samlad i projektet. Så det är riktigt, riktigt bra. De här är ju såklart, när man startar ett nytt projekt och det är tomt, så finns det inga element. Och då finns det då tre olika sätt där man kan skapa sig element på. Där då den senaste nyaste är det här utifrån modell. Men jag snabbt vill jag bara visa de andra också. För det är ju inte säkert man kan och så vidare. Och det är ett enkelt sätt, det är att importera element, och då gör man det egentligen från en Excel-fil där man har gjort det. Då har en sån template-fil som man har förhållit sig till. Jag har gjort egentligen den jag använder här bara för det är ett bra exempel för hur det ser ut. Så där väljer jag alltså utifrån den här Excel-filen att importera element. Det går väldigt fort att göra. Därför kan vi köra så här live. Och det här har ändå genererat ett antal olika element då. Då ska vi se här. Byggdelen, nu fick den ingen kategori. Den kunde inte riktigt läsa den. Annars så här, kan det vara definierad i de här olika Excel-tabellerna och så vidare. Och det här är då lite olika värmeelement, aggregat och så vidare. Och där ser ni då hur jag liksom kan gå in. Jag kan fylla på data. Det är data som vi har i projektet här, vilken plats. Öppnar jag upp det här ute i mobilappen så kan jag till och med lägga på streckkod och så vidare. Jag kan så scanna objektet på plats och komplettera med en streckkod också och så vidare. Vi kan fylla på med andra referenser, det ska jag också visa exempel på. Men alltså det är ett enkelt sätt att snabbt skapa många element man har. Och det kan ju också vara att man här kanske har exporterat den här datan från något annat program eller så. Så kan man få skapa den här Excel-filen på ett smidigt sätt. Så, då ska vi se element här. Så, nu fick vi det in fullt det här. Så, vi fick in, där ser vi även de här olika kategorier, vi har status och så vidare. För status är också en viktig del av själva elementfunktionen. För det är ju att på de här olika objekten så har vi, alltså, en status då. Och det är ju också, självklart så kan man konfigurera själv. Det här är liksom den default-inställningen. Men då kan man ju igen, för att kunna följa objektet, där nu är den specificerad, beställt och levererar och installerar och så vidare. Och man kan ju sedan göra någon uppföljning på det, såklart. Och det kommer vi också prata lite grann om.
Men det är så här det fungerar när man gör det helt eller halvautomatiskt med hjälp av Excel. Självklart så kan man också göra det här helt manuellt och så vidare. Och det man då gör så, det är ju att man då först och främst så går man in och så gör man ju kategorierna. För det, vi måste, allting måste ju kategoriseras. Och då fick vi ju de här automatiskt i och med att vi hade skrivit det i Excel-filen. Men det kan ju alltså också göra manuellt genom att vi bara skriver in här. Och det är exempelvis, nu förbereder jag till det vi ska göra lite senare, så jag gör en kategori som heter door och så vidare. Men jag kan också alltså göra en annan, kanske jag kallar för, vi kallar för heating. Det blir bra. Då har jag gjort en kategori för det, för om jag nu vill gå tillbaks och skapa en värmepump manuellt kanske. Och så kan jag alltså göra det här. Döpa den såklart. Ni ser här så ska jag välja min kategori. Status för den kanske om jag vill sätta in en plats som jag har i projektet. Jag kan beskriva och så vidare. Och sen säger jag bara skapa. Och då gör jag ett helt manuellt element. Och skulle jag exempelvis kunna koppla på en referens på det. Nu har jag någon fil här, jag kallar det för där. Jag har ett dokument som ligger uppe i dokumentationen. Och då har jag plötsligt, när någon klickar på det här elementet, då kan jag få upp en montagebeskrivning eller så av den. Så det gör ju det här igen, man får ett smidigt arbetslöde, man samlar, det kan vara ritningar, dokument och allt möjligt omkring det här elementet. Så. Men nu ska vi titta på det som är då väldigt nytt då. Och det är ju då vi kan göra det här utifrån 3D-modeller. Som när TV Cox så har jag fuskat lite. Det vill säga jag har alltså laddat upp. Det är en modell som redan ligger på ACC såklart. Jag har valt att det är utifrån den modellen jag vill generera element. För att göra det så ska jag då välja att jag vill mappa elementen. Då ska jag säga till vilken kategori. Och nu vill jag hade förberett den här då. För jag vill hämta in dörrarna från den här filen. Så ska jag då säga. Nu ska jag hitta mina dörrar i den här. Din Revit-fil. Så då kan jag säga. Jag kan göra det utifrån kategorier. För jag vet ju i Revit-modellen. Då är dörrarna klassificerade. Så då ska vi se dörrarna. Nu har jag liksom ett enda villkor så jag vill se resultatet. Jag kan såklart bygga det här ännu längre. Jag kan lägga till fler villkor men jag bara vill hitta ytterdörr eller innerdörr eller whatever. Så kan jag bygga på massa olika villkor. Med just det här villkoret så hittar jag då 335 element då, och så säger jag spara. Så då har den hittat nu 335 element då, ifrån den Revit-modellen. Så. Och vi importerar. Jättebra. Då har vi alltså elementen här. Sen. Och det är ju jättetrevligt och så vidare. Men så kommer ju frågan. Men den här elementen vi hämtar in. De har ju en massa data. Som finns ju inne i Revit. Det vet. Men om man är van att titta i Revit-modellen. Så finns det ganska mycket data på de här elementen. Och då frågar vi oss. Skulle inte vi kunna hämta in den datan. Så vi också kan se den här inne. Och då är svaret. Jo det kan vi göra. Men då behöver vi skapa lite fält. Vi ska alltså ha ett en informationshållare eller en parameter som kan bära den här datan som finns i Revit-modellen. Så jag gör lite snabbt här. Några fält för oss. Så. Vi vill ha lite där. Vi kan ta material kanske. En text också. Skapa.
Okej, där så. Och sen kan vi då hämta här. Jag tänkte att vi kunde göra något som kallar för brandklass. Text. Så. Då hämtar jag. Ja, det förstår ni, det kan jag själv skapa hur mycket jag vill. Men vilken typ av information den håller och så vidare. Så jag går tillbaka till min modell. Här. Då redigerar mappningen. Och så vill jag då mappa egenskap också. För då kan jag alltså. Nej, jag glömde en sak. Förlåt. Lite för snabbt här. Jag var lite för snabb. Jag måste såklart styra att de här parameterfälten jag har skapat. Jag ska säga att vi har dem på just kategorin dörrar. För det är såklart ett liter eller någonting. Det kanske inte, eller brandklass jag inte har på pump eller någonting så. Jag ska välja vilka kategorier jag använder sig av de här parametrarna. Nu då. Nu ska vi vara ready to go. Elementen. Modellen så. Mappa dem. Nu ser vi skillnaden. Nu fick jag in de här olika grejerna. Och då kan jag exempelvis när man säger material så vet jag den heter. Det ska jag söka. Material. Det är perfekt. Rating. Lite eller vi kanske mark. Så. Så nu ska vi se då. Då har vi fått in. Och nu ser jag exempelvis här på det här, eller med den här dörren jag markerat. Då har jag fått in att den är trä och jag har ett litra på den. Och den här är ingen brandklassning och så vidare. Jag kan såklart se det här med också. I min tabell. Så det är ju. Då får jag alltså en objektsdatabas då. Och jag kan hämta objektsdata. Som är fyllt på in i Revit-modellen och så vidare. Så det är väldigt, väldigt trevligt. Och det är mycket enklare. Man får som sagt den här elementkopplingen och så vidare. Så det är och det ser vi också här då. Att exempelvis när jag pekar på den här så kan jag skriva att den är gjord för den här modellen. Och trycker jag här. Då hittar den upp det här objektet. Att den sitter just där. Så det är ju det är rätt bra det med. Så man får upp exakt vad det är i projektet och sådär. Nu kan jag till och med gå in här. Nu ska vi se. Det var många dörrar. Det var just den här. Trycker jag på den så, då får jag ett. Andra blir lite transparent. Men då kan jag alltså utifrån i det element så kan jag exakt hitta det för att det sitter i min 3D-modell också. Så, det var väl allt jag får prata om det här nu. Tjusigt, Claes. Tjusigt. Det är bara så, wow. Nej, det är riktigt, riktigt, riktigt bra. Yes, men gud, då gör vi så här då. Då tar jag över igen, Claes. Yes. Och sen, där var jag. Kunde jag inte. Nu får du ge det över till mig då. Du var redan nu. Ja. Nu ska vi se, varför visar den så då?
Jag ska ta och dela ut skärmen igen. Så då. Waiting for screen. Nu kom den. Här får jag bli så. Boom, den kom upp där. Okej. Toppen. Det var assesbiten. Då gör vi så. Nu tar vi den tredje saken och det är bridge. Och jag tar bort powerpointen igen. Och det har inte så mycket flaxande med mellan olika fönster. Eller olika webbrowser. Utan det jag ska visa här, det är brofunktionen. Och man kan använda bro till lite olika saker, absolut. Men jag tänkte lägga in ett flöde och försöka göra så automatiserat som möjligt helt enkelt. Och det tänkte jag utgå redan från granskningsdelen egentligen. Så att när vi pratar om ett dokument som ska granskas och det ska hända någonting och sedan så ska de skickas iväg någonstans. Jag tänkte köra det flödet här nu. Så nummer ett, jag måste ha upp lite dokument här, det är nummer ett. Och vi tittar här utifrån den nya CIS-standarden, den svenska standarden här. Så lägger vi upp här för granskning. 40 bygghandlingar. Vi tar kör VBS. Eller V. Och så lägger jag till 2 ritningar. Och så slänger vi upp lite ritningar här då. Ska vi se här. Vi kan ta de två. Zup. Drag and drop. Och som ni ser, handhavandet här, utforskaren, drag and drop, fungerar alldeles utmärkt. Trycker på klar där. Nu är de på väg upp. Detta ligger här under granskning då. Så att dessa, eller i mappstrukturen för godkännande. Så dessa dokumenten här, de lägger vi på en inskickning inför granskning. Och jag gör det enkelt, jag tar bara ett stegs granskning här nu. Granskning 1. Sådär. Och gå inte djupare in i det här, för det är inte granskningsförfarandet vi ska titta på. Skicka iväg. Utan detta är, där ligger ett kort som är redan förbestämt. Och vem det är som ska granska och så vidare. Som ni ser, det är jag. Så jag skickar till mig själv egentligen här. Så då har det gått iväg, jag har kommit för ett mejl och dittan och datan, så det är för mig att titta på och gå igenom dessa ritningar. Så det jag gör då, det är att då går jag in under granskningar. Och när jag klickar på det mejlet här så kommer jag såklart över här på Docs såklart. Och sen så tittar vi på granskningar, så ska jag lägga ett kort. Tackar. Vi öppnar det kortet och sen så sätter jag igång och gör mitt jobb. Går in i respektive ritning, tittar och godkänner och så vidare. Så jag drar igång granskningen här så vi får igång förfarandet här. Och nu går jag inte in och gör och tittar och öppnar på viewer och sånt. Utan jag godkänner detta här. Jag godkänner dessa två handlingarna rakt upp och ner. Och sen så skickar vi in granskningen. Och lägger på kanske någon anteckning eller någonting sådant. Och det är bara för att vi ska få igång flödet här. Så att vi inte tar för mycket tid på detta. Det som har hänt här då. Jo. Det är det här. Jag kan ligga kvar på Docs. Jag behöver inte springa iväg till bild. Utan det är ju bild i ett öga in i Docs som ni vet. Med filerna och mappstrukturen. Så det som egentligen har hänt här nu. Det är det att titta på godkända handlingar. Bygghandlingar. Och så går vi ner till V. Och så tittar vi här under ritningar. Så ligger här två stycken ritningar som är då godkända och klara. Här finns då såklart ett attribut på detta här som man ser vad som är godkänt här. Och det är också en sån sak som man har stört. Vad ska hända när de godkänns eller inte godkänns och så vidare. Så att här ligger det. Och detta här ska nu, när de kommit hit här så ska dessa åka över någon annanstans till exempel. Och det jag ska göra här nu är att bara först och främst visa hur bro fungerar. Så att jag tar på filnivå nu. Så ni ser det. Jag tar alltså filerna. Och så går jag till dela ut. Eller dela heter det bara.
Och sen så sa jag ett annat projekt. Så att det här delar, det känner ni säkert igen, ni som har arbetat både i 360 och ACC. Dela ut till andra personer, vet jag, med direkt, via, direkt till dem eller med länkar i mail och så vidare. Nu är det ett annat projekt. Ursäkta. En rubrik på detta skriver så här. Handlingar. Så lite snabbt. Och sedan så väljer jag vilket projekt. Och då har jag, Claes och jag, vi har ett bibliotek, symmetribibliotek här sidan om. Och i den så har jag en mapp i det projektet som jag kallar för tvilling. Och det är då dagens till ära Cloudy Friday. Och så väljer jag den. Märk den nu ordet, jag har skrivit tvilling för att det har blivit ett populärt namn, en liten trend måste jag säga i detta ordet, tvilling. Jag skulle mycket väl kunna säga backup eller något annat projekt. Men att jag nu skrivit det så betyder det inte att det just är en tvilling. Men att jag tagit det, det är bara för att detta är ett sätt när man arbetar med tvillingar framförallt. Och sedan så delar jag ut detta här. Nu trycker jag på den. Och det som händer här nu. Där var de iväg. Vi byter projekt här. Och tittar på hur det ser ut. Library. Så ska vi. Ursäkta. Ska vi se hur det ser ut här. Hittar vi här under tvilling och pip, så ser ni, då ligger de där. Så att det är alltså skett en kopiering rätt över. Tjoho! Frid och fröjd. Dock väl så har jag gjort detta manuellt nu och bakat, eller kört den här uppdateringen. Kopieringen över till andra projektet. Jag switchar tillbaka igen. Friday. Och så ska vi göra detta lite mer automatiskt. Jag ska ta det ytterligare ett steg längre fram här. Vi ska ha det så att det sker med automatik, tänkte jag. Och om vi då tittar på. Ja, jag kan ta, vi tar det från hela vägen här. Vi tar, så ni får se, för det finns en sån här bakfinessa som kan vara rätt så trevlig också. Så att jag gör så. Vi går in här för granskning och vi går ner till bygghandlingar igen. Jag springer ner samma sökväg igen. Och sen så gör jag så att jag lägger upp uppdatering. Det har kommit en ny version. Så vi dunkar över de två också. Samma ritning fast det har skett lite i dem. Jag behöver inte gå in och titta på jämföra och version 1 och version 2. Ni vet. Och vet ni inte om det så vet ni nu att man, där finns alltså en jämförelse, ganska effektiv sådan. Men det som har hänt här nu, det är att de två har kommit hit. Jag ska göra så här också innan jag går vidare. Att jag går ner här till 50, det är de som är godkända, bygghandlingar. Och så ska jag göra så här, jag ska bocka i. Den som heter då ritningar. För att det jag ska göra här. Jag ska dela ut denna här. Så. Dela ut. Annat projekt. Och det som blir aktivt här nu när jag tar mapp. Inte dokumentet utan mappen. Det är att den kan synkronisera uppdatering med automatik. Och det är precis det jag är ute efter här. Rubrik. Så har vi. Handlingar. Fortsätter med det. Och så väljer vi återigen det andra projektet, library. Och vi ställer oss på den mappen där. Så trycker jag på välj. Dela ut. Så där. Nu har mappen gått iväg. Den ligger under tvillingar. Och nu har jag en koppling här emellan. Så det som sker här nu. Nu har jag kommit uppdateringar. Här har kommit uppdateringar. Ska vi säga, jag ska gå dit. Och det ska ju granskas. Så att det som vi gör här då, det är att vi lägger upp ett skicka till granskning. Och kör fortfarande samma enstegsgranskning här. Och så säger vi handlingar
2. Och så skickar vi in detta kortet. Och det går väg till mig. Skicka. Så nu ligger det ett kort för granskning. Och ni ser att detta är på version 2 här på detta här nu. Går över på granskningar. Ursäkta. Och där ligger mitt andra kort. Vi går in och så kör vi förfarandet. Starta granskningen. Så. Och jag godkänner detta rakt upp och ner. Så här. Utan att göra någonting annat. Det är, förstår ni, det är inte så man gör. Man går in ritning för ritning såklart och penetrerar det. Men har vi inte tid med just nu. Utan nu ska ni bara se flödet här. Så. Dessa godkända. Och då blir det precis som jag visade innan. Då har de ju såklart kommit ner här för godkända handlingar. Så vi går ner och tittar här på mappen för godkända handlingar. Och där har vi ritningarna. Och där ligger då en ny med version 2 då. Och där ligger de handlingarna. Nu har det hänt en sak till. Och nu byter vi projekt. Nu går vi över till det andra projektet. Så. Vad har här hänt då? Jag satte ju på den här bocken, va? Att det kommer något nytt här i. Så ska det uppdateras detta projektet. Och då gör vi så. Tittar vi här nu tvillingar. Så ser jag när det kommit en pil här, så jag får ta ner den. Och mycket riktigt, där ligger då mappen. Och går jag in här på mappen. Så går jag över och tittar. Och där ligger då filerna. Att jag nu gjorde den här 2 gånger. För det är för att ni ska se. Här ligger den första som jag gjorde, va. Det är version 1. Det är OK. Här ligger den andra. Och här ligger då de nya filerna. Och detta har skett med automatik. Men det här är en liten detalj som kan vara rätt intressant att veta. Ni ser att det står version 2. Sen är det. Så att den tar alltså även versionshistoriken med sig. När den skickar över. Så det är inte det senaste dokumentet. Utan det jag får, det är hela intakta dokumentet med sin historik också. Och det är ju faktiskt rätt kul, måste jag säga. Yes. Det var Claes. Den snabba biten om bridge eller bro. Nu har ni fått se det ju också. Och flödet hur det går genom granskning och väg över till ett annat projekt. Backup, annat projekt, bridge till tvilling eller vad man nu vill kalla det. Så då går vi över till sista, sista punkten, Claes. Och då ska vi prata om schema. Ja, och det blir lite blandat du och jag, men och det får vi göra väldigt snabbt för vi har lite frågor. Jag har svarat på några frågor i panelen, yes. Där, men jag skulle också gärna vilja nämna svaren här. Yep. Men vi tar jättesnabbt vår sista punkt här som handlar om scheman då. För det har vi också fått några trevliga uppdateringar faktiskt. De kan låta små, men de är ganska otroligt användbara faktiskt. Scheman är ju som sagt, det är också en del av bildfunktionen. Och jag har här fuskat lite grann med också, för jag har laddat upp ett schema eller så en tidplan och så vidare. Och där är det ju viktigt igen när man bara preciserar att det här är ju så att jag skapar ju ingen tidplan i bild. Det är ju så att jag laddar upp en tidplan som har skapats antingen i Project, i Primavera eller i Power Project. Det är de här tre systemen man understöder. Så jag laddar alltså upp min tidsplan här. Och varför vill man göra det då, kan man säga? Ja, men det är faktiskt, för det första så är det ju så att en tidsplan kan vara rätt svår att se utan projektplaneringsverktyg. Vi har alla provat säkert att få en näve utskrifter från något sånt här, där man får ett Gantt-schema utskrivet på papper. Det är i princip omöjligt att förstå innebörden av de olika sakerna. Där erbjuder det här plötsligt ett visuellt verktyg där vem som helst som vi har docs då, bild kan se de här grejerna. Och det bildar ju mycket billigare än Project och så vidare. Så där kan jag dels jag kan se tidplanen, jag kan få ut all information om tidplanen. Och jag kan se exempelvis föregående, efterföljande aktivitet och så vidare. Och man kan med hjälp av rättighet att styra upp de här grejerna. Så att vissa personer bara ser de aktiviteter som påverkar dem och så vidare. Så det, på det sättet är det otroligt bra. Och det här är ju då som sagt meningen att vi ska använda det här såklart för att kunna följa upp på tidplanen.
Och det har ju nu blivit, tidigare har det funnits så att man i webbläsaren har kunnat gå in, alltså det vill säga lämna förslag på. Alltså om exempel, jag vet en aktivitet blir försenad eller nu är den färdig och så vidare. Så har jag kunnat lämna in förslag här som sen projektledaren har kunnat uppdatera tidplanen utifrån. Den här delen har nu uppdaterats med att det här kan göras ifrån byggplatsen och från den mobila enheten. Vilket ju är riktigt, riktigt bra. För det är ju i verkligheten att vi ju oftast har den här informationen om att vissa delar av tidplanen blir försenade och nu är andra delar fullförda och så vidare. Så vi ska försöka koppla upp oss till Pierre som nu är på byggplatsen. Ja! Ska vi se här. Se om jag kan göra mig make presenter. Yes. Show my screen. Jag skulle vilja. Nu ska vi säga så det blev rätt skönt. Ja, det blev rätt skönt. Vilken tid. Så, jag kopplar precis upp min telefon här. Så, då har vi telefonen och så går vi in på Cloudy Friday. Så. Och så går vi till scheman. Prickarna, schema. Och sen så har vi detta projektet här. Där har vi den. Och ska vi säga här, jag vet inte, vi tittar på röjningen först och främst. Så har jag här på föreslå uppdatering. Ska vi säga slutfört. Ska vi säga, du ändrade någonting där. Föreslå uppdateringar, precis. Ja, precis. Vi är lite försenade här, va? Så att slutdatumet här, tyvärr, men oj, inte en månad. Vi blir 2 dagar försenade, tyvärr. Så, och den skickar vi in. Och där har den kommit in till dig, Claes, att tyvärr, men sprängningen är lite för senad. Ska vi se om du kan ta över eller jag skickar över till dig igen, Claes. Precis. Så, där kommer den till dig. Då ska vi se här. Då så vi nu här. Nu i och med jag ligger som projektledare så har jag fått upp nu ett förslag på det väntade. Så då ska jag se vad Pierre har sagt på byggplatsen här. Jo, men han har sagt att det blir en försening på själva sprängningen här. Eller den först kan slutföras den 8 mars och så vidare. Det jag då behöver göra då, det är att jag kan liksom säga att jag kommer att granska den och så vidare. Och sen är det såklart så att för att kunna göra själva den här ändringen, då behöver jag rent faktiskt öppna upp själva tidplanen. Så vi ska se, vi kan hinna väl jättesnabbt. Fördelen är nu att nu öppnar jag upp då filen direkt, alltså live från ACC via Desktop Connector. Så då kan vi gå in här, det var sprängningen. Att den var försenad till 8. Så ändrar sig andra grejer och så vidare. Och jag sparar då den. I och med att jag då jobbade skarpt här uppe, så kan jag också säga att nu har jag gjort den här grejen och jag tillåter den. Så. Då ska vi se här. Det var löst. Vi har då det här. Så ska vi också se nu att vi. Den ska förhoppningsvis uppdatera här. För nu ser vi här, det var den andra nyheten vi har på scheman. Det är ju att vi har fått versioner. Det har inte funnits tidigare. Och då blir det så att när väl den här, nu tar det ju tyvärr lite tid så det hinner vi kanske inte då. Men då kommer den ju alltså, när den laddar upp den här igen så kommer den ju ligga som version 2. Och då kommer jag då kunna gå in och jämföra exakt och tydligt få fram vad är skillnaden mellan de här olika. Nu ska vi se här. Nu var det ju faktiskt vi fått här.
Att vi ser hur alla grejerna har ändrats. Vad som har hänt sen senast och så vidare. Så då kan man ju på så sätt, när det kommer en ny version av tidtabellen eller tidplanen, så kan jag enkelt se vad det är som har hänt. Det är ju mycket, mycket tydligt. Ja. Yeah. Så man arbetar direkt på tidplanen för en byggplats och vi kan då också då jämföra versionerna. Mycket bra nyheter. Nu ska vi hinna svara på lite frågor också. Ja, jag ska bara göra så att jag tar över här. Ska vi se så jag får rätt skärmar också. Det är den skärmen jag. I hope. Där kom den. Yes. Och då är, innan vi tar frågorna så att lite vad som händer strax den 14 mars. Vi har snackat mycket om mobilappen. Vi har pratat om Plan Grid. Nu är ett bra tag sen ACC kom. Nu är det som så. Bra att veta. 14 mars kommer de alltså uppdatera Plan Grid. Och den kommer att heta ACC. Det är alltså mobilappen. Så ni ser vad det står där i loggan. Det blir en annan logga på den. Men det är samma program fortfarande. Så bara har man de här automatiska uppdateringarna. Eller man manuellt uppdaterar sina appar. Så kommer den att bytas ut automatiskt. Så det är fortfarande samma program. Det är bara att nu heter det inte Plan Grid längre. Nu kommer det till heta ACC. Men det är den 14 mars. Okej, okay, då. Questions, Claes. Yes. En jätteviktig fråga. Det var såklart. För det, vi hade ju faktiskt skrivit när vi pratade om assets. Att vi skulle prata om framdrift också. Och det ville jag gärna ha gjort och så vidare. Men det är faktiskt så att den funktionaliteten har backats lite grann. För det är också bara historien. Så framdriften har ju tidigare legat som ett eget beta-funktionalitet. Om man kunde vara med i den här. Och nu ska den då bakas in i elementfunktionaliteten. För det är ju såklart, det är ju liksom resultatet av betan. Det är ju, de tar ju till sig vad folk har sagt och så vidare. Och det, man vill ju ha den här kopplingen såklart till de fysiska elementen man skapar. Och det är så att det blir, den funktionaliteten blir ju så att det kommer vi visa vid senare tillfälle. Men det blir ju så här, när man har alla sina assets. Då kommer jag kunna gå in på mina sheets. Alltså kopplat till själva sheetsen i ACC. Och så kan jag markera att just den här, exempelvis dörren har jag monterat. Och så säger jag vilken asset är det. Och så kommer det bli färgkodat på ritningen. Vilket arbete eller vilken status de olika assetsen har. Jag visade tidigare hur de har en status. Om den är beställt eller inköpt eller monterad och så vidare. Och det så blir synbart här, det är ju att jag kan alltså se det på ritningarna då genom att med färglägen om egentligen utifrån egenskapen på nässet. De här statusen vi har, de får man självklart med om man gör en rapport eller en sån grej där man kan exportera ut också. Då följer jag med den här. Så själva statusen finns ju med nu på våra nässet då. Men det var själva spåningen på ritningen. Den delen har de backat lite grann ifrån. Yep. Så var det en fråga det här med elementmappning och så vidare. Går det från IFC-modeller? Och det gör det också. Dock så är det så att själva den här parametermappningen, jag också gjorde det, hämtar parameterdata. Den fungerar inte lika bra på IFC som mot Revit. Och det beror ju på att IFC är ju liksom ett fritt och öppet filformat. Så är det en IFC-fil kan se ut hur som helst i princip. Så därför vill man alltså, vissa IFC-filer fungerar det klockrent, men det vill ni också uppleva IFC-filer. Där säljer den här parametermappningen inte i 100%. Mot Revit fungerar det klockrent. Och så var det, jag frågade på en fråga där med metadatan, om den uppdateras. Och det är ju så, nu tog jag den här metadatan från en Revit-modell. Och om den Revit-modellen uppdateras, ja, men då uppdateras också den här datan jag har hämtat in och så vidare. Och det var frågan vi spelar in. Absolut, vi spelar in och det finns på vår hemsida under videobiblioteket där. Så jag vet inte, det var någon fråga omkring... Ja, jag bara säger till. Jag har klippt ut bilder och vem det är också som har skrivit. Så att vi följer upp de frågorna fast via mail istället då. Ja, vi var redan över tiden. Ja, vi är en minut över. Så att vi följer upp de som är kvar här. Så att det kommer via mail. Jag har klippt ut bild så att vi har frågorna kvar. Så ja. Med det sagt så tackar vi så hemskt mycket för idag. Och tackar för visat intresse. Och
Som sagt var, det är vi som är av det, inte Brita, för hon ligger och gosar med ett liten påg här. Så. Med det sagt så önskar vi en underbar fredag och helg. Och tack för denna gången och på återseende. Och då kommer det att heta Cloudy Friday. Ja, stort tack allihopa. Tack ska ni ha.